Håll on fire, Mike! Hej på allihopa! Välkommen till Fire Mike Testar! Jag tänkte som så att det är Ramadan nu antagligen, misstänker jag, i den muslimska världen. Och jag tänkte faktiskt testa sån här KitKat. Och det är då Ramadan Chargers någonting, figurer. Så det blir kul att se vad det är för någonting. Öppnar vi och kollar här vad finns för någonting. Är det någon liten figur? Jag vet inte om de är olika. Va? Det är svårt att se om de är vilka som är vilka här. En jävla blandning. Ja, alla ser. Katupan. De är så här allihopa. Och jag kan inte se vad som är vad. Och de är likadana eller vad fan de är. Det är heller ut, ska jag se om man är någon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 stycken är där. 1, 2, 3, 4, där är 5. Och det kan inte bli. Och de ser likadana ut. Hmm. Det är fan omöjligt att se vad som är vad. Ja, vi testar. Vi tar 3 stycken och slänger ner resten. Vi tar och öppnar en sån här och ser vad det är för någonting som döljer sig i denna. Det var en tjej som var i denna. Så tar vi denna och ser vad detta kan vara. Och det har jag skäran och månen. Jag undrar om jag kan lyckas få en till. Det går inte att se på de utsidan heller på något sätt, vilken som är vilken. Så det är så här lite en chansning. Vi tar denna med. Se vad lyckas hitta. Ja, jag fick en tjej till. Det gör ingenting. Men den såg ju fan annorlunda ut. Två olika sorter. Jag har en med ett kors eller en bägare där nere och den andra har lykta där uppe. Men vi får testa. Vi kör med skära på en gång. Lite krispig inuti. Med fyllning i den. Söta goda. Kan passa bra om man har fastnat en hel jävla vecka och får se de söta goda tjejer i sig. De var faktiskt goda. Helt klart godkända. Så för mig får den lätt 10 av 10. Den var riktigt god choklad. Så nu kör vi på 10 av 10. Ha det gött så ses vi i nästa video. Tjingeling!